Och nu, veckans bästa av ikväll med Robert Aschberg. Välkomna ni där hemma också. Kommer ni ihåg en gång för ett bra tag sedan så sparkade jag på en biljävel som höll på att köra över mig på ett övergångsställe. Sparkade ett liten buckla, alldeles för liten buckla i dörren. Nu har det kommit ett brev från en medborgare i, vad är det, Växjö är det. Den här medborgaren skriver så här: hej Robban, tack, du har gjort en stor god medborgargärning när du kickade in bildörren. Själv är jag 46 år och har stubbat mitt hår likt din skalle. Och försökt för att försöka likna dig vid övergångsställen i Växjö. Det kanske är bra för säkerheten att komma med flint och snagg, det lilla man har kvar. Jaha, för 2 veckor sedan var min 81-åriga moder hos mig på besök. När jag som hennes stöd ledsagar henne halvvägs ut på ett övergångsställe hör jag en vrålande motor närma sig mycket hastigt. Jag reagerar direkt och drar min moder mot mittenstolpen. Själv tvärvänder jag sedan instinktivt och sparkar in en buckla i sidan på dårens Honda Civic-bil. Han tvärbromsar och hoppar ut och undrar vad i helvete jag gör. Jag kontrar med att jag har kameran där och har plåtat hans mordförsök på min moder. Han blir spak och vill muta sig fri. Jag drar till med 3000 spänn. Han skriver ut en check på 2500 och undrar om jag godtar den summan. Okej, säger jag och ger honom filmrullen som var blank. Han försvinner med ett tjut. Min moder vill sända dig hjärtligt tackram och så vidare. Det är Kalle i Växjö. Tack för det brevet. Tack för det brevet, Kalle. Det är bra. Ett litet tips var det. Jag kommer inte runt det. Jag måste, och kanske vill också innerst inne, presentera TV-ombudsmannen Elisabeth Granneman. Ja. Ja, jag har ett litet brev jag också som jag gärna vill. Det är inte vanligt att vi gör detta. Du ska alltid härmas. Nej, det är inte härming. Detta här är väldigt viktigt för den det gäller. Och det är Anita Pettersson som alltså har mött en svensk pojke i sommar. Mm. Ja, de ferierade på Cypern. Ja, och de efterlyser Markus från Stockholm. Han bodde på Max Hotel den sista veckan i juli. Ja, de kan inte få tag i honom igen och ber oss om att hjälpa dem. Alltså, det är nöd ut och går. 1 augusti var uken var han också där. Ja, han är mellan 18 och 20 år och kort hår och blå ögon. Och han har en son Johan på 1-2 år. Vad heter han? Killen alltså. Pojken eller sonen? Nej. Ja, sonen heter Johan. Ja, men mannen Markus. Markus. Det var inte något efternamn. Hör av dig till Anita Pettersson, Klebuvägen 84, 7001 Trondheim, Norge. Ja, just det. Så det på förhand tack säger hon och det har vi gjort nu. Men det betyder inte att TV-ombudsmannen har tid till. Det betyder inte att TV-ombudsmannen hamnar i koppleribranschen heller. Nej. Nej, det grejer väl du det i så fall. Ja, så gäller det matkassen. Håller på att bli en följetong nu. Vi har de där 6 varorna ni vet som var så in i helvete dyra från början. Vi har ingen ny ledare idag. De här varorna är fortfarande billigast på Exet i Falkenberg. Åk dit och handla om ni orkar. Där kostar de i alla fall under 100 lappen. 99,56 kostar de idag. Vår konsumentreporter i redaktionen heter Margot Wallström. Hon har vänt på steken idag och besökt en helt vanlig och osunt, alldeles osunt dyr affär. Här är hennes rapport. Varsågod, rulla bandet. Så vi är på Metro på Sankt Eriksgatan. För 2 dagar sedan var jag i Falkenberg
Och där kostade matkassen med 6 olika varor under 100-lappen. Här kostade det 228 kronor. Hur kan det komma sig? Ja, jag vet inte vad jag ska svara på det egentligen. Jag tror att Metro är bland de dyraste affärerna här i stan faktiskt. Vi har undersökt, vi gjorde en matkasse och då märkte vi att i Falkenberg så var den, kostade den bara hälften så mycket som här på Metro. Det var inte dåligt, då borde man ju flytta dit då. De sa så här, köp direkt från leverantör eller grossist och sänk omkostnaderna. Så får man billiga priser, kan inte ni göra så? Möjligt, men nu har vi ett avtal med Dagab så vi går igenom deras led så att säga. Tror du att ni skulle kunna pressa priserna ytterligare? Tveksamt, jag tror inte det. Tycker du att det är för dyrt att handla här? Ja, det tycker jag faktiskt. Vi har så stor konkurrens här. Jag kommer in hit bara för att jag spelar bridge här bredvid. Och då om jag ska ha strömming åt katten eller någonting sånt där så jag handlar inte stort här. Priset kanske inte är det viktigaste? Nej, det är inte det viktigaste. Bara jag får bra varor. Tycker du att det är dyrt? Här är det ganska dyrt tycker jag. Det här var matkassen från Metro på Sankt Eriksgatan. Nu är det din tur igen, Robban. Jaha. Tack för det. Tack, tack. Fan, hon blir vassare och vassare, den där Margot. Hon är skarp, hon är där. Ja. Hon har varit minister då, vet du. Ja, hon kanske blir journalist. Vi får se hur det går med det. Idag så gav den svenska regeringen tillstånd till TV4 att sända över marknätet för TV. Alltså. Även de som inte har kabel kommer att kunna få se TV4 så småningom. Ägaren till den här kanalen, den excentriske miljardären och dansbandsvännen Jan-Hugo Stenbeck, går in och tar över 30% av aktierna i fyran. Vi har tidigare dragit TV4 i smutsen. Det är tveksamt om vi vågar det längre. Vi är i alla fall väldigt glada att TV3 blir kvar som vanligt. Det kommer inte kvar några myndigheter som kommer att tjafsa med oss som de kommer göra med fyran nu. Ansvarig för regeringens beslut här idag, det är den nya kulturministern Birgit Friggebo. Och hon har fått hård kritik idag av Jan Scherman och två andra journalister på TV4s faktaredaktion. De har skrivit en mycket hård artikel i Dagens Nyheter. De menar att den här lösningen innebär slutet för seriös samhällsbevakning på kanalen. Vi har Friggebo här och vi har Scherman här och de är välkomna in. God dag. God dag. Varsågod och sitt. Varsågod och sitt. Vad är det här? Vad står det på mässan? Ja, vi har den en liten stund. Varsågod. Vad är detta? Varsågod och sitt. Tack. Nu räcker det. Det räcker. Det räcker, tack. Jag skulle vilja överlämna denna mycket taggiga blomma till dig eftersom du har vunnit stora journalistpriset. Och då ska det vara en taggig blomma eftersom du ställer taggiga frågor. Nu ska tusen vi kolla det i kläd om tusen du klarar tack. Det. Tack. Jag som ska bli snäll nu när jag accepterad av etablissemanget. Tack för det. Jag lägger det så. Det är en snygg mössa det här. Ja, det var skälet till att du fick mössan av mig. Det var också TV4s grattis till journalistpriset. Tackar, tackar. Ganska snygg. Ja, det är snyggt. Öronen blev väldigt vackra. Se hur det ser ut. Ja, det är inte så jävla dumt. Sen ska jag bli nyhetsankare och se. Vi får se. Om jag har den här mössan, annars lär det inte gå. Reporter på Kalla fakta. Ja, lova inte för mycket nu. Lova inte för mycket. Nej. Tänk om miljardären blir elakt mot mig också. Vi börjar med Birgit. Vad innebär det här beslutet i korthet? Vi har en hel del norska tittare som inte haft en chans att fatta det. Ja, det innebär ju att man bryter upp monopolet här i Sverige. Det är det viktiga och att tv-tittare och andra får större chanser. Eftersom satellitkanalerna, alltså både fyran och trean, finns ju i satelliter. Men det täcker ju inte hela landet. Och nu får man alltså en täckning. Får vi bättre tv? Det är ju det som är förhoppningen att konkurrens och mångfald ska också leda till valfrihet och att man anstränger sig mer. Vad är bättre TV? Ja, det är ju upp till var och en. Det beror på vad man tycker om. Vad tycker du? Ja, någonting som roar, oroar, underhåller. Ja, förvånar. Radionämnden då? Och de här, vad det nu blir för någon, om du hittar på något nytt verk eller något.
Ska de gå in och tafsa på kommersiella kanalen? Ja, det är ju så här att det här är ju resultatet av en väldigt lång process som man har förhandlat mellan partierna. Ska det vara reklam? Ska det inte vara reklam? Var ska det vara reklam? Du behöver inte dra hela historiken. Nej, precis. Men bakgrunden är ju den. Och då har man kompromissat. Då ska den här nya markkanalen också rida under radionämnden. Mm. Så man ska vara opartisk. Alltid göra båda sidor. Va? Man får inte säga att man tycker den och den är en skitstövel. Om inte skitstöveln är med då kan säga att det är inte alls. Nej, men det blir de reglerna. Ja, det blir det. Men det är en kompromiss. Jag tycker man skulle kunna egentligen haft mer frihet. Va? Men det här är sådana här viktiga frågor och det är viktigt att det är långsiktigt. Och därför vill man vara hyggligt överens med. Har du mer presenter i påsen? Ja. Jag får se. Jag ser att du sitter uppe. Nej. Det, ja, jag ser vad det där är. Vänta ett tag. Innan vi får... Vänta lite. Ja, håll den mun mycket. Tack. Är det inte mig? Ja, det är inte dig. Så låter den. Det var en kommentar till Birgits inlägg. Ja, men jag ska bara fråga en sak. Det här är killen som var orolig i Dagens Nyheter i morse för att det är för mycket oseriösa grejer i tv. Ja, jag förstår. Jag hade räknat ut att du skulle säga det nu. Vad kommer jag säga nu då? Ja, det vet jag inte. Nej. Du, jag frågar dig, vad är tingeltangel-tv för något? Ja, det är sånt här som stäng av den där nu. Hur stänger man av den? Ge den till grannemannen. Granneman, tar du? Där är du klart det. Du, det där är tingeltangel. Nej, vad är tingeltangel-tv? Det är viktigt att veta. Ja, det är jag som har uppfunnit det här begreppet nu, så det är klart att jag ska kunna svara på det. Det är sånt här till exempel. Ja. Och det är roligt och det är underhållande. Det kan vara rockmusik. Och det är en typ av television som definitivt ska finnas. Mm. Knep och knåp och problem med den där. Vi får ge tillbaka den till vad heter det? Samhällsredaktionen på TV4. Ja, det är väldigt mycket. Vad är tingeltangel? Jag sa just det. Det är väldigt mycket som är roligt och underhållande, som kan vara tävlingsprogram, som kan vara Robban Aschberg här i TV3. Mm. Ska vi ta det som TV. En komplimang eller? Ja, det tycker jag. Mm. Ni skrev också i den här artikeln att underhållningen är ofrånkomlig. Vad menar ni med det? Jo, men det var ungefär precis det jag sa nu, fast du inte lyssnar riktigt. Nej, men jag undrar om det låg någon värdering i det där. Nej, inte alls. Jag säger att tingeltangel-television har sin givna plats i televisionen. Det är ingen värdering. Utan jag bara konstaterar att den ska finnas, men det är djupt olyckligt om det bara blir den kvar. Mm. Får jag bara kommentera en sak till vid sidan skrattpåsen här. Så vad Birgit Friggebo egentligen har sagt nu, det är ju att det bästa hade varit om hon hade sluppit fatta det här beslutet överhuvudtaget. Var det du tycker jag sa var om man, får, om man får vara ensam här man på teppan så kanske det inte blir exakt så som det blir i verkligheten. Nej, men alltså, redan i eftermiddag så har Sveriges enda massmedieprofessor Stig Hadenius konstaterat att det här är ett oerhört korkat beslut. Det är ju ingen tungviktare. Nej. Jag tycker att det är ett korkat beslut. Kör inte det enkla tv-tricket. Nu har vi en professor som säger något. Det funkar ju inte. Nej, jag tar bort han är ingen tungviktare. Jag tycker att det är ett korkat beslut. Hur firade ni idag på fyran? Ja, jag var inte där för jag var ute och jobba, men det var någon som drack champagne. Jag köpte 10 stycken toskabitar så den nedläggningshotade faktaredaktionen firade lite med kaffe och kaka. Vad är ni rädda för? Nu ska vi vara allvarliga alltså. Allt är på blodigt allvar här. Ja, och många med mig är oroliga för att seriös samhällsjournalistik är satt på undantag av det enkla skälet att när personer som Stenbeck eller Wallenberg fullständigt tar över och dominerar så är det en sak som räknas, nämligen att göra billiga tv-program som drar mycket publik. Och jag råkar då jobba i en genre som, där det tar lång tid att få tillräckligt stor publik. Och vi är inte intressanta, för vi är inte tillräckligt snabbt lönsamma. Och jag tycker att om nu